28 år 1999 föddes i Sverige. 8. 88 000. 88. 88 173, förlåt. Och år 2010 föddes 115 641 barn. Vi ska räkna av, beräkna ökningen. Men innan vi räknar det, vi har två punkter. Vi kallas den 0. Vi kallas 1999 som en 0. Och det var 88 173. En annan punkt. 2010, vad blir det då? 11 år. Är det 115 641 barn. Vi har två punkter. I A pratar man om ökningen varit lika stor varje år. Det betyder att det är linjärt. Så om frågan ser ut som här, lika stor varje år, då är det linjärt. Så har vi Y är lika med KX plus M. Så har vi ska bara räkna K. Det är ökningen vi ska bara räkna. Så det K är det viktigt att vi ska räkna. Så har vi Y sub 2 minus Y sub 1 dividerat med X sub 2 minus X sub 1. Så har vi 115 641. Subtraherar vi med 88 173. Dividerat med har vi 11 minus 0. Så vi tittar på den nu då. 115 641 minus 88 173. Så har vi 27468. Om vi dividerar, hur skriver jag? 27468 dividerat med 11, så dividerar vi med 11, så det blir 2497 stycken per år. Kan man omvandla den till närmaste 1100 då? Barn per år. Så ungefär. Den andra pratar vi om procentuella ökningen. Och det här är exponentiellt. Så ser det ut så här. Y är lika med C multiplicerar med A upphöjt till X. Det är den som vi ska räkna. Vi ska räkna A. Så har vi när om vi tittar på den här punkten så har vi 88 173 är lika med C multiplicerar med A upphöjt till 0. Det här är 1. Så vi vet redan att C är 88 173. Nu ska vi räkna A nu då genom att använda den här. Så har vi 115 641 är lika med 88 173 multiplicerar med A upphöjt till 11. 11 betyder det. Så. Om vi dividerar båda led med 88 173. 88 000. Så har jag A upphöjt till 11 lika med. Varför min 11 funkar inte som det ska? Är lika med. Så vad får vi? Jag skriver som det är. 115 641 dividerat med 88 183. Så tar vi 11 rutan ur till båda. Eller ni kan göra den upphöjt till en 11 delar. Så den här, de tar varandra. Så har vi 11 rutan ur 115 641 dividerat med 88 173.
Og fikk jobb. Nei, det var feil. Jeg måtte ha. Ok. Elva ruten ur. 115.641 dividerat med 88.173. Nu, kanske. Så fick jag 1,025. 25 är det. Vad ska man... Hur stor är den årliga procentuella ökningen? Den här är förändringsfaktor. Det här är förändringsfaktor. Så den procentuella ökningen. Procentuella. Ökningen. Är. Har vi. 1,025 minus 100. 1,00 betyder det. Lika med 0,025 eller det är 2,5%. De vill veta årliga procentuella ökningen. 2,5%.